Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Det är ju så lite kalender nu, tycker ni inte det? Jag är så taggad på dagens adventskalender för det här är Sensai. Och Sensai har släppt en 24 luckors adventskalender i år. Jag har inte tagit upp den här nu, lilla kartongen, låt oss se. Oh, it's so sleek and sexy. Look at it. Oh, den är nu fin! Och de har släppt för första gången, vad jag tror är någonsin, en 24 luckors adventskalender. Och jag är taggad. Den här kalendern, den är dyr. Dra åt helvetos. Det är en av de dyrare vi har öppnat hittills i år. Med det sagt, Sensai är ett lyxmärke, ett japanskt sådan. Och de har extremt hög kvalitet med extremt mycket roliga produkter. Och jag hoppas på mirakel, tänkte jag säga, när den här. Som ni ser, luckorna är ganska små. Förvänta er inte massa stora produkter, men förvänta er bättre än till exempel YSL som var ett vandrande skämt. Och jag är i alla fall så himla taggad på den här. Den ser så fin ut. Hoppas att innehållet är lika fint som jag hoppas. Kom igen nu då. I'm very excited about it. Jag lämnar givetvis en reklamlänk till den här nedanför videon om ni är sugna på lite Sensai. Jag kanske borde också ha lampan lite. Nej, Lord have mercy. Du vet jag, varje gång jag har öppnat en kalender här inne så blir det fullfjädrat krig. Så idag ska vi alltså hoppa in i Sensais adventskalender. Om du vet vem jag är. Hallå, jag heter Maria Reta. Året runt så gör jag skönhetscontent, vi vloggar, vi resvloggar, vi har roligt. Men så här års öppnar jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er att hitta de absolut bästa adventskalendrarna på marknaden. Så nu, bara bing bara bong, så öppnar vi Sensais adventskalender. Nu skjuter vi inte på det här mer. Den är så himla fin. Så roligt att de har gjort något annorlunda i år. 24 luckor och allt. Lucka nummer 1. Där har vi Sensai's Absolute Silk Micro Mousse Treatment. Och det här är ju alltså deras Absolute Silk-serie, vi kommer säkert att få mer ifrån den. Men det här är alltså ett First Step Anti-Aging Lotion. Så den ska hjälpa att bromsa åldrande och sådär. Ni vet sådana där saker som folk tycker är så viktiga. Och det här kommer alltså ut som ett, typ, det känns som ett rakmos typ i konsistensen, which is nice. Det här är också en 30 ml flaska, så den är ändå inte, det är inga, alltså så länge vi inte får bebisstorlekarna alla YSL så kommer Sensai att klara sig. Men det här är ändå en helt ok travel size. Lucka nummer 2. Jag hoppas att vi får lite smink i den här, det vore roligt nu när de har 24 luckor tycker jag. I lucka nummer 2. Oh, där har vi också en mini. Och det här är Absolut Silk Fluiden. Och det är en krämfluid kan man säga. Ifrån samma serie. Det är helt enkelt en väldigt bebis. 7 ml till och med. Och det är alltså typ dagkrämen. Eller vad man ska säga. Det är krämen i alla fall. Jag har inte använt någon gång hela Absolut Silk-serien. Vi kommer att dyka in i min favoritserie. Ifrån Sensai. De är alltid med. Och ni vet ju allihopa, det finns en dyr hudvårdsprodukt, alltså det smakar vi dyr, som jag alltid skulle betala fullpris för. Och det är Sensais nattmask. Det är världens bästa nattmask. Är den så mycket bättre än andra produkter att det blir värt att köpa den? Det kan inte jag avgöra åt dig. Men jag spenderar gärna mina hårt ihoptjänade pengar på den nattmasken. Så bra tycker jag att den är. Och jag hoppas verkligen att det är en travel size här i. För att jag släppt, alltså locket sprack i min reseburk. Som jag brukar, liksom jag brukar ta en spatel så här. Från min stora burk och lägga i min lilla reseburk. När vi åker någonstans. Och den sista, min sista reseburk har gått sönder. Så att jag hoppas verkligen att vi får en ny sån. Skitsamma, jag behöver inte göra utläggningen innan saker kommer. Dela. Herregud. I lucka nummer 3 så är det också en bebis. Åh, du är så gullig. Du är jättesöt. Du är väldigt liten men du är väldigt gullig. Det här är också från Absolut Silk. Och det här är deras cream, den som är lite det här är alltså fluiden och det här är den som är lite fetare. Men gud, det här är det gulliga. Åh, de här luktar så gott. De här, det är gulligaste jag sett. Om man tycker att man vill ha så här små produkter i en 3800 kronors kalender, kanske alltså. Eller alltså om du gillar det så gillar du det. Och gillar du Sensai så kommer det här såklart att vara värt. För att Sensai är hella dyrt. Men
also super nice. De har också något som jag gillar med Sensai. Det är att de har extremt hög forskning bakom sina produkter. Sen har vi också Absolut Silk, deras Illuminative Cream. Den har jag aldrig använt. Kan vi få en liten innehålls... Och jag gillar också att man får en full guide hur man kan massera in den här. Jag vill veta bara vad den här... Anti-age cream with a fresh yet rich moisture. Jobba på mörka eller hyperpigmentering och hudtexturen. Wrinkles, fine lines. Very nice of them. Åh, oh, är det här plast? Kolla, det är som silk eller sån här. Ja, ah, då borde jag ta ut dem ur kartongerna. För sen när jag någon gång ska återvinna den här så vill jag inte behöva öppna luckorna igen. Very, alltså... Jag vet, men du vet, jag är som ett, det blir som ett litet personligt Barbie-docks, liksom skåp. They are so cute, men de är väldigt små. Oh, sorry, allt är glas också. Okej, okay. Nu vill inte jag ha mer från Absolut Silk. Ge mig något annat nu. Vi kommer få mer från Absolut Silk. Vi har fått deras, oh, det här är faktiskt jättebra, det här är också från Absolut Silk-serien, den här har jag testat också i full storlek. Det här är deras Cleansing Milk, en otroligt snäll och mild rengöring. Jag vet att min mamma älskar den här, rengöringen ser liksom ut, ser ni, den är väldigt, väldigt rinnig. Den ser ut som en lätt dagkräm i konsistensen. Och jag fick den här någon gång, inte från Sensai och inte... Jag vet inte om jag fick den i en julklapp kanske eller något sånt. Och just där och då så behövde inte jag ny rengöring. Så min mamma fick den och hon älskade den. Så den där ska jag nog lägga åt sidan åt henne. Den är jättetrevlig. Lucka nummer 6. Lucka nummer 6. Var det inte det där 6? Oj. Absolut Silk Micro Mousse Wash. Det är alltså mousse-rengöringen Absolut Silk-serien. Här får vi alltså hela Absolut Silk. Inget liksom mixat. Så jobbar vi inte här på Sensai. Inga mixade grejer. Så här får ni hela serien. Varsågoda. Okej. Okay. Jag har ett litet hudbit jag tog att ta bort dem. Sorry. Men sure. Whatever works for you, Sensai. Det är väl klart. Ska man också testa serien lite så kanske det är kul att ha större delen av serien. Jag vet inte. Jag tror att vi allihopa kanske resonerar lite olika där. I lucka nummer 8. Oh my god. Den här är så liten, förlåt, men what? Det här är liksom 3 ml av Sensai's Dual Essence och det är just vad det är. Det är som ni ser i en bioface som man får skaka den innan man är. Och det ska då återfukta ansiktet och så. Men det är 3 ml på en essence alltså. Det är hella litet. Jag ska sätta de här i mitt barbieskåp sen. So cute. Okej, jag har inget barbieskåp, men jag vill ha ett barbieskåp. Åh, jag vill börja. Jag följer den på TikTok som gör... alltså har köpt ett, ni vet, ett dockskåp och gör det från scratch. Förstår ni? Målar allting och håller på och sånt. Jättegulligt. I nästa produkt. Åh, du är också jätteliten. I lucka nummer 8 så har vi SPF Sensai's Essence Day Veil. Och det är deras SPF 30... produkt och den är så liten. Alltså den är så liten, det är 4 ml den här. Den är så liten och gullig, jag orkar inte. Jag ska, ja, herregud. Jag ska köpa ett dockskåp nu så jag kan verkställa det här. I lucka nummer 9 så har vi 2 saker. Wow, nu var vi generösa. Det här är Refreshing Eye Essence och Melt Rich Cream. Så det är en liten ögonessens och deras rika ögonkräm. Essensen har jag inte testat, men jag har testat ögonkrämen. Och den är härlig, speciellt under smink. 1,5 ml, vet ni. Wow. That is very small. Och 2 ml eye essence. Jag gissar att det här är lite som ett ögonserum som du har under ögonkrämen. Herre, Jesus. Jesus, Jesus. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så har vi Essence Lift Focus Essence. Jag har ingen aning. Du har tappat mig. Jag har tappat nu. Vi ska se här vad min instruktionsbok säger. Ni vet den här.
Det här är större än instruktionsboken till p-piller, ni vet. Den som, du vet, det är som en sån rolig min nu. Då bara fortsätter att vika upp den till all grej. En rik och len essens som är perfekt för den som är orolig för slapp hud. Appliceras med hjälp av den ursprungliga massagetekniken. Sensai har en otroligt, för övrigt, avancerad och, eller avancerad, den är inte svår, men den är ingående ansiktsmassage. Och det skulle ge ett lyft och fastare utseende. Lift essence, det låter ju som att den är gjort för att lyfta, nästan. Oh my god. 11. Här är något lite större, kom igen nu då. Var något lite större. Okej, något lite större, 20 ml. Aha, deras intensive hair, hand treatment. Jag tror inte att jag har haft en handkräm ifrån Sensai, men nu har jag det. Och den får ingen annan. Mm. Det luktar så gott. Okej, 20 ml handkräm i alla fall. I'll take it. I'll take it. 12. I 12:an så har vi också en, oh, jag har den här i full storlek i mitt badrumsskåp och jag älskar den här. Den här tvåstegs rengöringen är något av de bästa på marknaden, tycker jag. Fuh, hoppas att vi får cleansen också. Är så bra. Och den här rengöringen tar också bort rubb och stubb. Alltså verkligen så bra. Och förr, alltså det här har Sensai haft i sitt sortiment väldigt väldigt länge. Och förr så fanns det inte så jättemycket bra oljerengöringar. Och då var det här en av de absolut bästa på marknaden, oavsett pris. Jag vet jättemånga som har betalat oändligt mycket pengar för dem. Just för att det fanns så otroligt få bra oljor som tog bort allt smink, allting, utan att liksom lämna en hinna, eller du vet, så som många äldre oljor alltid har gjort i alla år. So I love that. Jag hoppas verkligen att vi får kanske 14 här då, som är samma kartong, eller samma storlek på kartong. Så får vi se. Step one, cleansing cream. Det här är deras andra. Det är inte den här som jag pratar om. Inte heter den cleansing cream. Nej, den heter inte det. Den heter inte det. Men det här är i alla fall en cleansing cream på 8 ml. Och det här är deras andra första stegsrengöring om man inte vill använda en olja. Var det 13? Jag hoppas att den som jag syftar på är här i 14. Det är inte helt säkert, men kanske. Jo då. Yes. Det är den här jag menar. Step 2 och den heter Creamy Soap. Jag hade för mig att den hette något med soap, men jag var osäker. Den här har jag då också i badrummet ihop med den här i fullstorlek. Och de är enormt bra alltså. Jag älskar det här. Vill man, är man liksom sugen på Sensai eller man vill ge bort en riktigt lyxig gåva, till exempel i julklapp och så vidare. Då är de här från Sensai, den här duon alltså, sinnessjukt bra. Ofta också runt jul och sånt, oj oj, så säljs de som en duo tillsammans. Om man vill liksom ha som ett julkit eller så. De är inte alltid jätterabatterade, men det brukar finnas. Där har vi också en världens minsta milky soap, steg 2. Oj, jag tror inte att jag har testat milky soapen, alltså. Undrar om de här är gjorda för varandra då. För de heter båda silky purifying, så undrar om cleansing creamen och sen milky soap ska höra ihop. Kanske måste bara ta en liten test i luring nu när jag ändå har dem. Eftersom de gör andra rengöringar så himla bra, så kanske de gör alla rengöringar väldigt bra. I do not know. I will find out for you. I lucka nummer 16 så har vi, oh, deras peeling powder. Vi har pratat om en typ av peeling powder ganska många gånger. Men det är alltså, tänk lite, något som jag har pratat om mycket i alla år är ju Dermalogicas microfoliant. Det är lite samma princip, det är liksom puder här i. Och sen så, nu vet inte jag om Sensai tänkt att man ska använda det tillsammans med rengöring. Men många såna här, antingen använder man dem, alltså man tar sin rengöring och så tar man dem och blöder ihop. Eller så tar man vatten och pudret och gör till sin egen krämig luring. Kanske funkar på båda sätt, jag är osäker på hur Sensais variant gör. Men jag gillar den typen av produkt jättemycket. Man kan också ofta säga, tycker jag, att de här är ganska mycket snällare och mildare än många andra exfolieringar på marknaden. Vi verkar inte få något smink. Den drömmen får vi nog lägga på hyllan, tror jag. Men de som testar hudvården ifrån Sensai kanske inte är samma människor, jag vet inte. Oj. I 17 så har vi i alla fall en babykräm igen och det är deras comforting barriärmask. Tror inte att jag kanske har testat den här. Det är också en 7 ml.
comforting mask. Det kanske också får bli en liten stay in my book. Älskar allting, du vet, stärka huden, stärka barriären, lyster, ceramider, peptider. Älskar allt sånt. Jag hoppas fortfarande på att någon av de här lite större ska ge mig en lite större travel på nattmasken alltså. Men gud, släpp ut mig. 18. Annars kanske vi får en sån här liten och då har jag en ny travel mask. Ja, nu kommer den bara för det. Här har vi den. Nej, det var ögonkrämen. Så här ser burken ut för övrigt till nattmasken. För er som inte... Hej då. Hur mår du? Åh gud. Det här är i alla fall extra, den, alltså nattmasken är också från den här Cellular Performance-serien. Men det här är deras Extra Intensive Eye Cream, 2 ml. Han är så liten. Den här ska jag också definitivt behålla. Gud, jag vill ändå behålla mycket från den här. För jag känner verkligen att Sensai är ett märke som jag skulle vilja testa lite mer. För de gör ju så grymma produkter alltså. Okej, 19, det är den sista lilla fyrkanten här. Är det nu vi får den då? I sådana fall är det en bra storlek. Yeah! Vi fick i alla fall en. Och det här är då, och det här är en jättebra resestorlek. För den här kan jag då fylla på sen från min stora burk. Men det här är alltså Extra Intensive Nattmasken ifrån Sensai. Och det är... förlåt. Till this day alltså. The best nattmask. Den här kostar, jag vet inte, 2 000 kronor. Alltså 2 och 3 nollor. Alltså det är så fruktansvärt mycket pengar. Men den här är så bra. Alltså jag kan inte... Jag förstår att det inte är möjligt. Alla har olika storlekar på plånboken. Och jag tänker att om du har tittat på en Sensai-video så här långt, så kanske du är intresserad av att spendera den här typen av pengar på saker. Men den här är så jävla värd pengen att jag inte kan... Jag kan inte... säga något annan hudvårdsprodukt som jag skulle lägga så mycket pengar på. Jag tror inte det finns någon annan. Men den här nattmasken skulle jag det. 20. I lucka nummer 20 så har vi ögonmaskerna, eller? Jajamän. En styck av deras Extra Intense 10 Minutes Revitalizing Pads. Och det är... Nej, pads. Jo, iPads. Gud, jag trodde inte det var det, men det var det. Som man lägger under ögonen. Eyepatch patches. Otroligt fina, jag brukade använda dem i mitt makeup artist kit för ett tag sedan. För att det var verkligen så här, de är jättebra och det blir väldigt lyxigt för till exempel brudar och sånt när man ska sminka dem på sin bröllopsdag. 21 är en ganska stor och det är något ganska tungt här i. Är det kanske kropp, har vi kanske fått en kroppsprodukt här då? Vi ska se, nej! Det är deras Throat och Boost Lifting Effekt. Det här är alltså deras produkt som är till här för... liksom dekolletaget och sånt. Väldigt populär produkt. Jag vet att jag sa något gång innan, bara gud, jag vill använda den här typen av produkt, jag vill bara använda kroppskrämen. Men det var så många som älskar den här. Och det här är ändå en 19 ml. That's nice om man liksom vill ha något speciellt för throat and bust. 22. Där har vi. Jo, en liten sminkprodukt fick vi ändå. Det här är Sensai's 38-gradiga mascara. Med andra ord, en mascara som de har varit bäst på marknaden på den här kategorin i många år. Och det här är alltså en mascara som inte, den är tekniskt sett vattenfast och så, men den försvinner inte med någonting. Du behöver ha varmt vatten för att få bort den. Och det är ditt ultimata hack om du tycker att alla mascaror, du vet, kladdar och så. Eller ramlar ner mycket och så. Sensai 38-gradiga mascara är något helt annat. Näst sista luckan då, lucka nummer 23. Och i den gömmer det sig... Oh! Deras Total Lip Gloss. Ett minilipgloss, så vi fick faktiskt 2 stycken sminkprodukter. Jättegullig! Jag, som sagt, tycker mycket om smink, men snälla, varför ställer du dem där? Den åt helvete ditåt. Så vi låter den ligga där borta. Men Sensai gör mycket bra smink, speciellt deras baser och sånt. Wow, de är bra. Och lipglosset, mascara, båda stabila produkter. Och nu ska vi se om de avslutar lucka nummer 24. Ni vet att jag tycker alltid, alltid att man ska avsluta med det absolut bästa i kalendern i sista steget. Så vi ska se om det här är det bästa i adventskalendern ifrån Sensai. Och här i så har vi Total Lip Treatmenten i full storlek.
What? Deras full storlek. Skojar du eller? Det här är alltså ett serum kan man säga. De kallar det essens tror jag. Men ett serum som du applicerar här liksom, förstår du? Runt alla fina linjer runt munnen. Alltså ovanför läpparna, under läpparna, i mungiporna. För att man har så mycket fina linjer där. Och det är mycket fokus på att få bort det då, eller man ska säga. Och de är också jätte, jag kan säga den är också jätte återfuktande. Och härlig att använda. Så att om du har problem med torra läppar och sånt, så kommer den att hjälpa mot det också. Och det var faktiskt en jätterolig sista produkt i Sensize adventskalender. Kul också att det var liksom typ den enda riktiga fullsizen. Nej, det var den enda fullsizen, får jag ändå säga. Och den här kalendern är absolut dyrare än vad den har varit tidigare år. Men den är också roligare och större. Alltså mer luckor. Så jag tycker att det här är en bra kalender. Sensize är definitivt ett lyxmärke som är där uppe med Dior, YSL, Armani. Och kommer därför kosta därefter. Och jag tycker definitivt om man är sugen på att testa Sensize. Eller vill ge bort en löjligt lyxig present till en mamma, en vän, en kollega. Då är det här en riktig dunderkalender verkligen. Tack så jättemycket Sensize för att jag fick den här utav er. Om ni är sugna på att handla den, så lämnar jag såklart en reklamlänk här nedanför. Och som sagt, ett stort förbättringsområde. Eller förbättringsarbete för Sensize. Tack för att ni kikade idag allihopa. Så syns vi igen i min nästa video.